Då är vi framme då, hörni. Kildeli-slottet. Det här kommer bli jätteintressant. Åh, nej! Det är säsongstängt! Upp med humöret. Ut med er och upptäck skogen. Kom nu, vi ska ut på upptäcksfärd. Se upp för pysslingarna nu. Vad är en pyssel? Pysslingar är väldigt små människor som har magiska trollkrafter. Wow! Om du fångar någon så måste han ge dig en kruka med guld. Äventyra! Kan inte en trött liten pyssling få sova lite? Måste vara turister som söker guldkrukan. Jag måste få bort dem på något sätt. Söker du guld så får du ge upp och söka upp i trädets topp. Jasså, du vill ha mitt guld, va? Ja, visa att du har lite humor. Oj, hoppsan! Jag är inte orolig, jag ska rädda dig! Ser du? Det gick ju bra! Gratulerar! Du fångar mig! Eller va? Titta nu vad du har gjort. Nu har du skrynklat till kroppen på mig. Jaha! Försök inte dränka mig här nu i tillgivenhet. Tusen också! Du har sönder mitt magiska spö. Du kommer att få ångra det. I alla helgon! Halva trollspöet gör bara halva jobbet. Jag hörde, du får inte picka på mig med denna, du! Ah, du vill duellera alltså? Känn på denna! Du skulle våga! Fatta i med hårdhandskarna då! Ta den! Den då! Och den! Och den! Och den! Jaså, du skulle ta guldet du! Jag ska nog lära dig! Jag är dock innan jag blir platt som en pannkaka! Nej, men vi alla plattfiskar kan du inte göra något bättre än så! Du räddar livet på mig, förstår du det? Som tack för det så tänker jag dela mitt guld med dig. Förstår du? Varsågod, det är ditt. Du har försenat det. Vad vill du ha då? En ny hatt? En jorden runtresa? Vad sägs om en stor saftig ben då? Vi letar här borta. Mm. Jag tyckte jag hörde något. Det kommer någon. Fader väl. Där är det ju. Wow. Marmaduke måste ha grävt upp en dinosaur. Kom nu, Marmaduke. Vi måste hem, förstår du. Nästa gång vi åker ut skulle jag också vilja ha några souvenirer. Alltså, om någon plockar med sig några mer souvenirer flyttar jag hemifrån och det är omedelbart.